Sara Danius, vad har ni pratat om? Ja, mötet har just avslutats. Jag lämnar akademin som ständig sekreterare. Det var akademins vilja att jag skulle lämna mitt uppdrag som ständig sekreterare. Därmed beslöt jag mig också för att lämna min stol nummer 7 i Svenska akademin. Det här beslutet har jag fattat med omedelbar verkan. Hur känns det? Känns ganska bra. Omröstning, var det en omröstning där inne? Jag kan inte gå in på det, tyvärr, det är sekretessbelagt. Men det var akademins vilja och jag rättar mig efter den viljan. Kommer det nog väljas in någon ny på din plats? Ingenting sådant är diskuterat. Så vad är diskuterat idag? En rad olika saker. Framförallt den pågående krisen och hur man bäst ska lösa den. Ja. Och hur ska man lösa den? Det här är bara en del av den lösningen. Jag tror att det är bättre att någon annan besvarar den frågan. Är det någon mer som kommer ut och pratar idag eller? Ja, här kommer flera. Ja, det kommer ledamöter snart som har skrivit ett pressmeddelande om jag har förstått saken rätt. Men det här kan väl kännas bra? Du hade väl velat fortsätta? Jag hade gärna velat fortsätta, men det finns ju annat att göra här i livet. Vad tycker du om de ledamöterna som har röstat upp nu? Jag tänker på akademins bästa. Det är vad jag tänker på. Mm. Hur var stämningen där inne idag? Nu går vi så här. Den var tryckt. Den var tryckt. Ja. Så, då ska vi bara gå åt sidan här. What happened tonight? Nej, jag tror att det kan säkert leda till större enighet. Ja. Men det får framtiden utvisa. Förlåt. Ja. Tror du att det kan bli fler avhopp? Det vet jag inte. Jag kan bara svara för mig själv.